Ja, mycket klart. Färsman ska till avskunt. Ja, var ska sleven vara om inte i grytan? Nej, men ser ju Fjärsman ute mitt på dagen och kan stå på benen. Är det det och jaga tjuvar? Eller är det brandskyddsinspektion? Jag är ute med tjänsteförrättning. Som sagt va. Ja, så ska han kanske sätta handlaren i finkan då. Ja, det är ju tystnadsplikt. Ämbetets vägnar. Ja, men då behöver du en hjärtevärmare, Fjärsman. Ja. Nej, inte för den delen, men jag är ute på tjänsteförrättning. Ta den jävel och var som folk nu. Ja, det är ju inte det, men jag är ju kunglig ämbetsman. Ja, det är ju tjänstefel. Va? Jo. Nej. Drick, Fjärsman, drick. Ja, undantagsvis för en gångs skull. Det är ju torrt väder. Sommar i luften. Som sagt var. Pappa, jag måste ha hushållspengar. Mamma sa åt mig. Pengar och pengar och pengar. Aldrig är det något annat. Du tog hushållspengarna som låg i kryddburken. Mamma sa det. Ja, hon pratar så mycket så. Här arbetar man i sitt anletes svett. Pengar och pengar och pengar. Ja, dyrtid är det. Jo, men... Ja, när en liten brännvin kostar 3,25. Grannjänta, du. Håll det skinnet, du. Han är knappt lovligt. Vänta. Nej, inte nu. Nå? Satans jänta och bråkar min far sin. Där. 75. 1,25 kr. Mer ska det vara. Vilken dotter man har, va? Bråt på far sin. Där då. Har allt som blev över? Dyrtid är det. Jo, men... Ja, hon trut. Det är bara olika och sånt där. Lika barn, lika bäst. Nej. Plikterna kallar. Tjänsteförrättning. Ja, lycka till då. Och var inte för hård mot handlaren. Det får bli som det kan. Och ämbetets vägnar. Jävla pajas. Jo. Men när han tänker på fullan innan dagen är om. Nästan så han kan bli lite avundsam. Nu så där. Ja, Fjärsman är inte synd om han. Verkar väl trakterad. Hoppsan! Ja, det gick ju bra i alla fall. Ja. Rättvisan triumferar alltid i längden. Lycklig resa, Fjärsman. Så länge du lämnar Carl Gustav i fred. Se så där, ja. Nu är det dags igen. Fjärsman ska hos dag och häkta handlaren. Och full är han redan och fullare lär han bli. Ja, nog är det en skandal så Gud sig för varm. Sjunga! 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 Sjunga!
Sådana som du borde inte få gå lösa. Sjunga! Sjunga! Dårhylsion! Sjunga! Sipa Fjärsman. Är det så dags igen? Ja, jösses då. Gå inte för hårt fram nu. Jag tror att rävfarman raljerar, men nu är det allvar av. Har du din far hemma? Ja, oja, ja då. Varsågod och stig på. Varsågod. Vad fan är det frågan? Vad är frågan? Nej! Nej, men se så fint besök. Polismakten ute och rör på sig. Jo men. Nu är det allvar av liksom. Va? Det är ämbetets vägnar. Ja, om det är mina reverser och räntor. Nej, fan heller. Det är det gamla vanliga liksom. Så det blir att följa med godvilligt. Jaha, det där. Herregud, man kan råka illa ut. Jag menar, man försöker vara en laglydig människa, men det är bara arbete och försakelse. Jo. Vad har jag gjort för ont nu då, om jag får fråga? Ja, det skulle vara olaga utskänkning liksom. Jaså? Ja. Ändring och herrejesus. Alltså, utminitering av maltdrycker. Erlanger, pilsner, porter och en liten lager. Men sånt är ju strid med kungliga förordningen om rusdrycksförtäring. Många handlar balkar, moment, paragrafer, utsupra en fidem etc. Åh, det gjorde gott det där. Han får förlåta, han måste ju styrka med lite fall. Det ska bli allvar och nu. Utskänkning, olaga utskänkning. Ja, det blir ju tukt just det, va? Vatten och bröd. Jo, visst, det är lagens strängaste straff. Är det inte förfärligt vad man kan ställa till för så råka illa ut? Nikodemus! Ja, patron. Var är kärringen din? Ja, du vet väl patron bättre än jag. Kantskalle! Hämta några sodavatten. Vad fan, håller hon hus? Agda! Ja, Fjärsman får förlåta, men se. Färgknäppen, den missunnar man inte ens de dödsdömda. Lucifer, Agda! Vad är det nu då? Konjak! Men skulle han inte kunna sitta ner och hålla med sällskap? Jag menar, rent barmhärtig. Nej. Ja. Det vill säga, nu är ni ute på tjänsteresa på ämbetets vägnar. Kron eller renat. Det är fullständigt uteslutet att den ens skulle kunna tänka sig att besticka och muta en ämbetsman på dragande kall under tjänstutövning. Ja, skulle vara en renat då. Ja. Ja, Skarfjärsman, du får väl i alla fall lov att komma och hälsa på mig på Långholmen. Jo, visst. Va? Ja, som sagt, va. Ja, skulle vi inte kunna sitta ner en liten stund? Jag känner på mig att jag skulle behöva en liten lugn, stillsam stund innan det bärs dag. Jo, men det får inte bli för länge. Ja. Nej, rena. Rena. Det är rätt vad det är. Tjänstereglementet. Ja, visst. Ämbetets vägnar. Ja. Konjak och sodavatten. Varsågoda. Olaga utskänkning. Ja. Vatten och bröd. Skål, Fjärsman. Ni skålar om. Nu är han snart mogen. Var är kärran? Sjunga! Fjärsman ska sjunga! Förbannade fyllhundar.
Jävla tjusamhälle. Den är klar. Ge vakt! Skäldra gevär! Ordning ska det vara för en kronad ämbetsman. Jo, vän! Olaga utskänkning. Vatten och bröd. Det ska vara renat ska det vara. Tukthus! Ja, är det klart? Klart, Ago. Kast loss! Iväg med aset! Ska ske! Sjunga! Sjunga! Ja, sjunga! Sjunga som en präst! Sjung bäst på hela revet! Ordning till tåg! Ja. Sjunga! Det var läger ute i viken! Bombadrulla, bombadrulla! Då var ingen möbel sviken! Bombadrulla, lej! 14 år och egen mus, bombadrulla, bombadrulla. I Sörmland, bombadrulla, lej. Så skipades rättvisa i Hirby. Men det var mycket länge sedan. I en annan tid och ett annat land. Och sånt händer ju inte nu för tiden. Inte hos oss. Inte i Sverige. Men nu är det sent för Fjärsman. Hög tid att sova. Sent för oss alla. Och med denna vackra bild bjuder vi farväl till Hedby. För den här gången. Godnatt, Fjärsman. Så gott. På återseende, mina vänner.